Hallo, jeg er Megdi fra Carpe Diem. Jeg har vært med på Gatekunst før. Sjekke Gatekunst, det er veldig spennende. Admiral P.C. Gatekunst. Gatekunst er et prosjekt der man faktisk får muligheten til å jobbe med etablerte artister. Når man selv er ganske uetablert, sånn som meg, jeg har liksom, vi har laget et bra produkt sammen da. Medina er en svensk rappgruppe som har veldig mye kule sanger. Ja, altså, de er utrolig dyktige i det de gjør. Charlotte Sally, wow. Först och främst gudomlig röst, helt underbar alltså. Grym talang, verkligen. Jag tror att om folk uppmärksammar henne och hon får slipa lite grann på sina skills, så tror jag att det kan gå bra för henne. Hon är en skön person, skön människa. Hjärteklapp, det är låta vår. Det är lite sån danselåt, sån alltså för du synger till dama som det är lite sån crush på liksom. Hjärteklapp har gått från att vara en väldigt positiv och energisk beat till att bli 10 gånger den var med vokaler. Kom hit. Jag vill att du ska visa mig. Du är för het, jag ska visa dig. Jag hoppas att konserten på Centrum den 6 oktober kommer bli en smash hit. Det är vad jag tror. Jag hoppas att alla ungdomar i Oslo är där. De får tränga sig in alltså.